Sydsverige sticker ut som det värst utsatta elområdet bland alla 50 europeiska elområden. Energikris ansätter nu Sverige med full kraft och södra Sverige bedöms vara värst i hela Europa. Vem bär ansvaret för denna situation? Är det verkligen som politiker gärna säger, ingens fel? Ingens fel. Och vad händer med ett samhälle som prioriterar prestige framför funktion? Dessa frågor tar jag upp i veckans videokrönika om elpris och elkris. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Det är endast tack vare ert generösa och frivilliga stöd som jag kan fortsätta att utveckla denna kanal. Så ett stort tack till alla de av er som bidrar. Förhandsupplagan av min kommande bok Bli fri är glädjande nog / dessvärre helt slutsåld. Men för att fira julen så har jag under den kommande veckan halva priset på allt övrigt i min webbshop. Så om du vill ge någon en Henrik Jönsson-mugg i julklapp så kan du med fördel titta in på henrikjonsson.com nu. Idag talar jag om ampere, allmännytta och aristokrati. Häng med! Let them eat cake. Uppmaningen att äta bakelser som svar på att folket hade slut på bröd tillskrivs ofta felaktigt den franska drottningen Marie Antoinette. Men frasen har ändå blivit en symbol för maktens oförmåga att förstå folkets villkor. För samtidigt som Versailles-erans orättvisa skattesystem ledde till akut fattigdom för folket så hängav sig aristokratin åt allt mer grandiosa prestigeprojekt för att vinna omvärldens beundran. Och detta med den yttersta konsekvensen att hela samhället föll samman. Utan att dra allt för stora paralleller med den franska revolutionen så slits faktiskt det moderna Sverige just nu mellan två olika intressen. Å ena sidan folkets grundläggande behov av att få vardagen att gå ihop och å andra sidan en aktivistisk minoritets önskan av att uppfattas som världsledande inom allt från humanitära till klimatmässiga frågor. Världen tittar på oss. FNs generalsekreterare Antonio Guterres, han var här i Sverige, han sa att vi har den antagligen mest effektiva klimatpolitiken i världen. Ingenstans syns denna konflikt mellan pragmatism och idealism så tydligt som i hanteringen av Sveriges energiförsörjningssystem, vilket på klimataktivistisk grund har bantats ner på ett sätt som nu hotar hela dess funktionsduglighet. År 2016 ingicks den så kallade energiöverenskommelsen, vilken stöttades av både Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Moderaterna, Centerpartiet och Kristdemokraterna. Överenskommelsen fastslog att Sveriges elproduktion skulle vara 100% förnybar till år 2040. Vi i Centerpartiet tillsammans med 4 andra partier har nu skrivit under en historisk blocköverskridande energiöverenskommelse. Det här skapar stabila spelregler för svensk tillväxt, näringsliv och energisektor för lång tid framöver. Valet av ordet förnybar istället för fossilfri var dock en av överenskommelsens nyckelpunkter eftersom denna formulering exkluderade kärnkraften som energikälla. Detta gjordes inte av omsorg för vare sig elsystemet eller för koldioxidminskningar utan var en formalisering av den ideologiska eftergift som Miljöpartiet hade krävt för att släppa fram Socialdemokraterna till regeringsmakten.
Denna ideologiskt motiverade utfasning av kärnkraften varken kunde eller ville regeringspartierna dock genomföra genom direkta politiska beslut. Istället skulle vänsterregeringen se till att försämra förutsättningarna för kärnkraften så mycket att dess ägare självständigt skulle tvingas lägga ner den. Redan under 2015 började Miljöpartiets nedläggningskrav på detta sätt att förverkligas. Det som Åsa Romson, miljöministern, blev lite utskrattad och retad för i höstas, det var att hon sa att flera reaktorer skulle komma att stängas den här mandatperioden. Det ser nu ut att faktiskt kunna förverkligas. 2016 stängs Oskarshamn reaktor 2. 2017 stängs Oskarshamn reaktor 1. Först nu inser de borgerliga partierna att energiöverenskommelsen paragrafrids av vänsterregeringen för att fasa ut kärnkraften i förtid. I valrörelsen 2018 ändrar sig därför Kristdemokraterna och kräver istället introduktion av ny kärnkraft. För jag skulle faktiskt vilja ge ett nytt besked här ikväll. Ska till exempel den tunga industrin kunna minska sina utsläpp, ska vi få en utsläppsfri transportsektor, då kommer det behövas mycket mer el, inte mindre el. Och därför menar jag att vi behöver se att Sverige snarare än att stänga ner 2 reaktorer som det nu finns plan på, se till att de kan uttjäna sin fulla livstid och snarare kanske till och med se att vi får fler och nya kärnkraftverk i Sverige. Den gröna nedläggningsbollen är dock redan satt i obeveklig rullning och 2019 stängs även Ringhals reaktor 2. Moderaterna och Kristdemokraterna lämnar nu energiöverenskommelsen i frustration med den senkomna insikten att energimålet har tolkats på fel sätt. Lars Hjälmered, varför lämnar ni energiöverenskommelsen? Vi har från Kristdemokraterna och Moderaterna lagt ett par konkreta förslag att alla partier ska bjudas in till energisamtal, att man ska ändra energimålen och säkra kärnkraften långsiktigt. Och vad är det som talar för att det här är bättre för svensk kärnkraft? För kärnkraften så behöver vi ha ett energimål om fossilfrihet. Som det är nu så ser vi att den problematiken med det energimålet som finns idag om 100% förnybart har tolkats på fel sätt. Detta bromsar inte avvecklingsarbetet och i december 2020 stängs även Ringhals reaktor 1. 4 fullt fungerande reaktorer har nu permanent stängts ner på bara 4 år. Och vänsterregeringens företrädare hånar nu alla som anser kärnkraft vara betydelsefull för Sverige. Men inte vid ny kärnkraft. Den är för dyr. Någon som är sugen på högre elpriser? Men regeringen har nu berövat det svenska energisystemet sina marginaler och skratten kommer snart att fastna i halsgropen. Vintern 2021 blir ovanligt kall. Under årets första månader slår elpriset löpande nya rekord och Sveriges Television uppmanar befolkningen att sluta dammsuga. Måste man städa just de här dagarna när det är som kallast i Sverige? Dessa varningssignaler viftar regeringen bort genom att plötsligt beskriva helt vanliga svenska vinterförhållanden som extremväder. Det är kylan som är för svår, vinden som är för svag eller isen som är för tjock. Även när våren kommer fortsätter Sveriges elpriser att ligga historiskt högt. Och till och med under de varma sommarmånaderna tvingas reservkraftverket i Karlshamn återkommande att bränna 140 000 liter olja i timmen för att upprätthålla efterfrågad effekt. Karlshamnsverket är ju den sista livlinan brukar vi säga i kraftsystemet och det innebär att när vi kör så beror det egentligen på att alla andra elproduktionskällor är uttömda och även möjligheten till import är uttömd. Och den dag när det är extra kallt ute eller någonting i kraftsystemet har havererat, då är det vi som ska kunna stötta och säkerställa att lamporna fortfarande lyser i Sverige. I början av 2022 angriper Ryssland så Ukraina och hela Europa försätts i energikris.
Detta är inte vänsterregeringens fel. Men Sveriges exponering mot kontinentens stigande elpriser är en direkt konsekvens av energisystemets reducerade marginaler, oavsett om man väljer att kalla det hela för Putinpriser. Vi ser att det har blivit Putinpris på våra drivmedel. Putinpriser. Under 2022 fortsätter så Sveriges situation att förvärras. I augusti tas reaktorn Ringhals 4 ur drift fram till slutet av februari 2023 och i december kopplas reaktorn Oskarshamn 3 bort från nätet för reparationsarbete. Återstarten av den reaktor som står stilla på kärnkraftverket i Ringhals skjuts nu fram. Reaktorn har varit ur drift efter att ett misstag gjordes i samband med underhåll i somras. Och häromdagen kom ju beskedet att kärnkraftsreaktorn Oskarshamn 3 kopplas bort från elnätet i 9 dagar för reparation. Så det betyder alltså att det blir energibortfall från 2 reaktorer i vinter. Så att vi kommer nog redan se högre priser när vinterkylan kommer på riktigt. Och just då att Ringhals 4 fortfarande är på revision och Oskarshamn 3 också är nere, så kommer det här samspela och leda till högre priser helt enkelt. Under normala förhållanden hade detta inte varit något problem. Men efter avvecklingen av halva den svenska kärnkraftsparken innebär det att endast en enda reaktor söder om Stockholm just nu är i drift. Och som alla som någonsin försökt driva ett företag vet, saknar man marginaler, då blir det dyrt. I takt med att Sveriges allt mer oplanerbara energisystem på detta sätt pressar upp priserna, ökar också den politiska oviljan att förknippas med kärnkraftsnedläggningarna. Och mantrat att det var marknaden som beslöt om nedläggningarna intensifieras. De här kärnkraftverken som har lagts ner på senare tid, ingen av dem har ju lagts ner av politiska skäl. De har lagts ner av marknadsmässiga skäl för att de har varit olönsamma. Det har gjorts på kommersiella grunder. Kärnkraften måste bära sina egna kostnader. När statsminister Ulf Kristersson nyligen påpekade Socialdemokraternas delansvar för nedläggningsbesluten anmäls han därför till konstitutionsutskottet. Även den före detta klimatministern Per Bolund anklagar sina kritiker för att vara lögnare och blandar sannolikt avsiktligt samman elöverskott och effektbehov. För det är sant att Sverige är nettoexportör av el, men eftersom mycket av denna energi produceras av oplanerbar vindkraft så har Sverige samtidigt återkommande brist på effekt när den väl behövs. När jag själv påpekar vänsterregeringens ansvar för destabiliseringen av energisystemet anklagas även jag av tidigare klimatminister Annika Strandhäll för att ljuga. Detta motiveras ånyo med att det var marknaden som fattade nedläggningsbeslutet, vilket alltså var ett beslut som enligt Vattenfalls egen produktionschef tvingades fram av regeringens effektskatt. Tycker du att det var Vattenfall eller politikerna som stängde Ringhals? Ja, beslutet var Vattenfalls, men jag kan också konstatera att hade vi inte haft effektskatten som vi hade 2015 så hade vi inte tagit det beslutet. Men vad är egentligen sant? Vänsterns företrädare menar sig inte ha något ansvar, betraktar det som lögn att energisystemet skulle ha försvagats och menar att Sveriges höga elpriser endast är ett resultat av den internationella energimarknaden. För att bringa klarhet i allt detta fick jag ett samtal med energiexperten och professorn Harry Frank. Hej Harry Frank! Du är ingenjör, hedersdoktor, adjungerad professor, ledamot i Kungliga Vetenskapsakademin och ledamot i Ingenjörsvetenskapsakademin och har även byggt produktsystem för elöverföring. Stämmer det? Ja, det stämmer. Har vi försämrat det svenska kraftsystemets stabilitet? Oh ja, det är som att, jag får säga, det är som att gå på svag is idag. Jag skulle inte vara glad. Jag förstår de som sitter i Svenska kraftnät och försöker hålla anläggningar igång. Det är inte mycket man har snart. Och nu har vi hört att nu har man ju andra, alltså
blir det en kall vinter, då kommer vi få verkligen stora problem här. Och man kan inte ta för givet att vi kan importera el i varenda ögonblick. För även det kan ju vara kallt i hela Europa också, så att anläggningar behövs, eller produktionen behövs även i det land därifrån den egentligen skulle komma. Så jag tror att vi har aldrig haft så svagt. Den här vintern tror jag det blir det svagaste vi har haft sedan överhuvudtaget vi byggde upp vår produktion av el i Sverige. Vad är det som har gjort det svenska kraftsystemet så mycket svagare då? Ja, men det är ju att vi har lagt ner 6 stycken fungerande kärnkraftverk. Det är ju konsekvens av detta. Vad anser du att man behöver göra för att återstabilisera det svenska energisystemet? Ja, alltså jag är inte för gaskraftverk, men jag tror att vi måste göra som man har gjort i England och Tyskland. Vi får bygga några LNG-hamnar och så får man bygga faktiskt gasturbiner för att balansera det. Och vi har ju tekniken att bygga det i Finspång. Och man får ju tillstånd att bygga gasturbiner i en övergångsfas tills kärnkraften kommer igång. Vi måste göra det. Det finns ingen chans i världen att vi ska kunna tro att med enbart vindkraften ska kunna ha en välfärd i framtiden. Men inte ens inför risken om förlorad svensk välfärd är alltså en enda av vänsterpartiernas företrädare beredda att ta ansvar för att ett enda misstag kan ha begåtts. Och samtidigt fortsätter krisen att fördjupas. Sveriges energipriser skenar just nu så snabbt att elprisgrafiken i denna video sannolikt redan är inaktuell när du ser den. Och enligt den europeiska stamnätsorganisationen ENTSO-E bedöms nu södra Sverige alltså ha det sämsta effektläget i hela Europa. Rent konkret innebär detta bland annat att Malmö miljönämnd nyligen gav dispens för återstart av oljeeldade kraftverk, trots att detta beräknas öka de svenska koldioxidutsläppen med 25%. Mycket tyder nu på att vintern 2022 kommer att bli ännu ett plågsamt ”ingen såg det komma” ögonblick. Då kanske vi inte riktigt såg det komma. Vi kanske inte såg det komma. Vi såg nog inte det riktigt komma. Återigen, vi har inte varit riktigt förberedda på att det också skulle kunna drabba oss. För alla de som ignorerat de potentiellt livshotande konsekvenserna av att på ideologisk grund tramsa sönder vital infrastruktur. Istället för att betrakta Sveriges ohållbara situation som ett katastrofalt underbetyg för svensk energipolitik kräver nämligen många istället klimatsolidarisk anpassning till vad vårt allt mer underdimensionerade elsystem för tillfället förmår leverera. Miljöpartiet kommunicerar exempelvis oförblommerat att Sveriges höga elpriser inte borde komma som någon överraskning och uppmuntrar till stram elhushållning. Dagens Nyheters ledarskribent Susanne Nyström, som redan förra året egenmäktigt fastslog att Sveriges befolkning tack och lov har råd med skyhöga elpriser, gick nyligen steget längre och anklagade i sann planekonomisk anda de som inte ransonerar sin energiförbrukning för okynnesanvändning. Samtidigt uppmanar Energimyndighetens elransoneringskampanj “Varje kilowattimme räknas” Sveriges hushåll att tvätta, diska och ladda elbilen mitt på dagen, sent på kvällen eller på helgen för att spara pengar och minska risken för frånkoppling av elen. Det är inget fel med dessa råd i sig, men när jag själv reagerade på hur svårförverkligad denna uppmaning faktiskt är för arbetande familjer möttes jag av ett närmast obegripligt arbetarförakt, både från politiker, journalister och medieprofiler. Post efter post fräste indignerat bort min enkla invändning som någonting man med självklarhet sköter genom programmeringsbara disk- och tvättmaskiner i hushållet. Till och med en härdad kapitalist som jag själv uppfattade dock som väl arrogant att förutsätta att alla människor har råd med moderna hushållsmaskiner i sin bostad. De som drabbas hårdast av Sveriges havererade energipolitik är nämligen de mest utsatta. Gamla,
och de hårdast arbetande. Men just när det gäller energipolitiken så tas det min själ ingen hänsyn till de socioekonomiska faktorer som brukar beaktas i exakt alla andra sammanhang. De som menar att höga elpriser inte borde överraska. De som säger att vi tack och lov har råd med skyhöga elpriser, och de som snäsande utgår från att alla kan reglera sina elkostnader med teknologi, har egentligen bara ett enda budskap till Sveriges arbetande befolkning. Låt dem äta bakelser. Let them eat cake. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag föredrar rationell utveckling framför radikal prestige. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.